på er och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Jag hoppas ni mår fett bra idag. Idag är en väldigt vacker dag. Det är grått ute. Det är vackert för det är... Vi har en julgran där borta, skitsamma. Vi gjorde faktiskt ett experiment för någon vecka sedan där vi tappade en 100-lapp och ser hur folk reagerar. Tar de upp den eller så ger de tillbaks den. Alla var ärliga. Alla gav tillbaks 100-lappen. Och den videon fick över 12 000 likes, vilket betyder att denna gång ska vi tappa en 1000-lapp och se om folk fortfarande är ärliga eller inte. Vad tror du, Kostik? Jag tror att alla kommer ge tillbaks. Jag är lite mer skeptisk den här gången, för nu handlar det om en 1000-lapp. Det blir så här... det här är svårt. Vad tror ni? Kommentera i kommentarerna. Kommer folk att ge tillbaka 1000-appen eller kommer folk att ta den till sig själva? Så tumma upp om ni är taggade på att se det här experimentet. Vi är på väg till en bankomat för att ta ut en 1000-app. Men senast jag tog ut en 1000-app så fick jag 2 500-lappar. Finns det en 1000-appar? Jag tror alltså, 1000-appar finns ju. Jag för mig, de finns. Vi får se vad jag får ut den här gången. Hallå ja. Nej, det är 2 500-lappar. Nej. Handelsbanken. Kolla Handelsbanken, Roger. Vi går in och kollar. Tänkte växla de här två till en Dag Hammarskjöld. Har ni sån? Växla till, vad sa du? En 1000-lapp, alltså Dag Hammar, eller en 1000-lapp. Är det kunde i Handelsbanken då? Nej, jag tänkte, jag tog ut från Handelsbanken men jag fick ut 2 500-lappar. Jag tog ut Tesla. Bankomat AB då, det är ju inte kopplat till Handelsbanken. Aha. Det är alla. Ja, men spelar det roll? Finns det en Tesla? Ja, du behöver kunde i Handelsbanken då för att vi ska kunna växla. Okay. Ja, men då blir jag kund. Vi behöver sätta in pengarna och sen ta ut då. Har ni, finns det 1000-lappar? Nej, det har vi inte. Jaha, så ni har inte det? Alltså det där var fett kul. Jag bara, jag behöver växla till en 1000-lapp. Han bara, du måste bli medlem i banken. Jag bara... Fan Daniel, alla hörde precis vad som hände. Jag vet, men alltså... Och jag bara, men har ni 1000-lappar då? De bara, nej. Jag bara, men lol. Alltså så här, varför ska jag då bli medlem? Fett onödigt. Han bara, men det kanske finns på butiker så vi drar till Coop och kollar. Jag ska filma ett socialt experiment. Där jag ska tappa en 1000-lapp på marken. Mm. Och jag behöver bara växla till en 1000-lapp om ni har... Vi har inga. Har inga? Vet ni vart de finns? För de på banken hade inte heller 1000-lappar. Vet ni om de finns? Jag behöver växla till en 1000-lapp. Har ni 1000? Inte? Det finns på Sveavägen 18. Sveavägen 18. Vi var precis alltså på en annan bank, alltså SEB-banken. Och de bara, nej vi kan inte hantera kontanter så du får åka till Sveavägen 18 och ta ut pengar. Så nu är vi på väg dit. Det här är typ sista försöket. Jag orkar typ inte åka runt mer och leta efter en 1000-lapp. Hur svårt ska det vara? Det är nästan så att jag vill ringa Drilov och Einar och bara, hallå? Ni lär ju lösa en Dag Hammarskjöld. Dag Hammarskjöld är min. Det gick fett nice alltså. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni är taggade på fler experiment, så kör vi igång direkt. Ja, oh, gjorde jag. Oh my gosh, tack så jättemycket. Shit, tack. Oj. Ah, tack så jättemycket. Vi håller egentligen på att filma ett socialt experiment och kolla hur ärliga folk är, så tack så jättemycket. Tack. Har du sett att jag tappade pengar? Ja. Du hittade dem? Ja. Ah, du såg det var mina? Alltså, som ni ser, de flesta är ärliga. Eller ja, vi har stött på en person som typ tog den. Så, vad händer om vi vänder på hela grejen och går fram till folk och bara, ursäkta, du har tappat en 1000-lapp. Kommer de vara lika ärliga eller inte? För det här kommer vara enklare liksom. Ni kommer bara gå fram och bara checka, du tappade en 1000-lapp. Är det ärliga eller inte? Alltså vad tror du, Kostik? Eller vad tror ni egentligen? Kommentera i kommentarerna. Kommer folk att ta emot den eller kommer de bara, nej det är inte min 1000-lapp. Oj, förlåt. Var det? I don't think it's fine. Ja. Ah. Are you sure? You were lucky. Yeah, thank you. Du, tappade 1000 kronor. Nej. Det var inte dina. Du är youtuber. Jag håller på att filma, förlåt. Men det är bra att du är ärlig i alla fall. Tack så mycket. Ursäkta. Oj, du tappade. Nej, det är inte din. Inte din? Nej. Ja, ah, tack så mycket. Jag håller på att faktiskt filma. Vi ser om folk är ärliga, så tack så jättemycket. Tack så mycket.
det var inte min. Var det inte din? Nej, det var inte du. Jaha. Då, tack så mycket. Jag ska, vi håller egentligen på att filma och kolla hur ärliga folk är, så du var fett ärlig. Ursäkta. Hej. Det var du som, var det du som tappade? Nej, det tror jag inte. Det var inte din tusenlapp. Nej. Nej? Ja, men det är bra att du är ärlig i alla fall. Det var min. Vi håller på att filma ett socialt experiment och se om folk är ärliga i Sverige. Jaha, och det var du. Tack så mycket. Ja, men det är ju faktiskt ganska bra. Då får man en uppfattning. Ja, men exakt. Hur folk är. Verkligen. Men är det... Det är faktiskt många som är tillbaka. Det är väldigt många som är ärliga. Ja. I alla fall här i stan som jag har tappat. Ja, det är ju skönt. Det är skönt. Du tappade, eller? Var det du som tappade? Jag tror inte det. Är du säker? Kanske. Jag vet inte. Eller... Kanske. Du... Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jaha, hade du en tusenlapp eller? Jag vet inte vad jag... Var det det som... Varför? Jag kan swisha en femhundring som jag delar för, för jag kommer inte ihåg. Ja, det är så. Men det var det jag skulle träffa, eller hur? Sorry? Det var det jag skulle träffa. Nej. Inte? Har du grejerna? Nej. Du har inte grejerna? Nej, jag vet inte vad jag pratar om. Alltså den i påsen? Nej. För du skulle ta emot dem här, eller? Nej. Så det var inte du? Nej. För jag skojade bara, det var inte du som tappade, men... Jag ville bara säga så att inte de här... Nej, då är det fel person. Är du säker? Ja. Så du... Fast han var lång med en keps. Då är det fel person. Jag skulle behöva de grejerna snabbt. Ja, tack i alla fall. Ja. Det var inte min. Det var inte din? Nej, jag tror inte. Är du säker? Eller? Bara flyga med det. Ja, jävlar. Ja, men nice, tack. Tack. Vänta, är det din eller? Va? Är det din? Ja. Det är din? Ja. Har du grejerna? What? Har du grejerna? What har du grejerna? Är det här din? It fell down from me. Nej, den låg på gatan. Är det din eller? Ja, yeah, it fell down from my luggage. Ah, pratar du svenska? No, English. Ah, is it yours or? Yeah. Are you sure? Yeah. How can you look? Because I, it was under, on the floor. Yeah, I'm sure it fell down from here. So they just ate in the Burger King. Oh, but do you have the stuff? Yeah, it is the receipt. Ah. It's the change. Exchange, not 1,000. Oh yeah. Ah, so you changed. Yeah. I changed euro. Ah, for you. Ah, you have euro. Yeah. But this is crowns. It actually could be you, but actually we are filming a video experiment. Care, we are just kidding. Shit. Jävlar, alltså den där killen, han var inte härifrån. Han hade så här, det kunde ha varit hans cash för han hade värsta bunten så här. Oj. Var det här din eller? Så du, ah, shit. Uff, vilken flax. Är du säker? Ja. Men har du ju... Tusen att jag är. Hej, jag hade rakt i fickan, precis som du. Har du grejerna? Vad sa du? Det var det jag skulle möta, eller hur? Vad sa du? Det var det jag skulle möta. Vad sa du? Det var det jag skulle möta. Har du grejerna på dig? Shit, jag vet inte vad jag snackar om. Är du säker? Han var inte ärlig. Så fort jag bara, är du säker? Han bara, ah, så här. Och sen bara, har du grejerna? Jag så driver liksom. Han bara, nej, vad snackar du om? Och så gick han. Så han blev lite beredd, så här. Ja, han blev rädd. Ja. All right, som ni såg, de flesta var ändå ärliga, men sen så fanns det några som kunde tänka sig den här tusenlappen. Så med en hundring så var det, alla var ju fett ärliga med hundringen, för det är en hundring. Men tusenlappen alltså, folk kunde verkligen tänka sig en Dag Hammarskjöld. Så jag tänker att det börjar bli mörkt nu och jag känner mig faktiskt klar med det här experimentet. Nu vet vi hur folk reagerar och... Det var ändå ganska intressant faktiskt att vända på steken och bara testa att ge, för att där, det blir lite annorlunda faktiskt. Alltså det blir verkligen annorlunda. Men sen så började jag driva så här, vad har du grejerna? Bara för att se så här, alltså vart man kan ta det liksom. De hade kunnat sagt, vadå för grejer? Ge mig tusenlappen, det är min tusenlapp. Men så långt gick faktiskt inte folk, vilket betyder att de vill inte liksom hålla på och giddra. Tack så mycket för att ni kollade. Tumma jättegärna upp om ni vill se till socialt experiment. Kommentera jättegärna vilket socialt experiment jag ska göra. För jag tycker det här är fett intressant. Ta reda på saker. Hur reagerar folk i Sverige på olika situationer?
Det kan vara vad som helst. Så kommentera jättegärna där nedan. I alla fall, vi är fett taggade på 2020. Det kommer feta videos. Så glöm inte att prenumerera. Klicka på ringklockan för att inte missa när jag släpper videon. För det är så här fett nice som man först ska kolla på den. Och vi ska faktiskt iväg till Bali och Sri Lanka snart. Så håll utkik på... Oj. Håll utkik på min YouTube-kanal, så hoppas jag att ni som har varit här fortsatt trevlig dag. Så syns vi i nästa video. Peace! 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 Fett stilt. Alla? Fred kajs, fred kajs, fred kajs.